Vilken var den första produkten? Cleansing balmet. Var det den du drömde om? Det är liksom tränoter och grejer. Ja, det är trä. Alltså den doftar så gott. Mm. Jag är typ nästan blind för den här doften. Oj, förlåt. Får man stoppa fingren? Då får jag vara villhjärtat. Den här produkten hade jag liksom drömt om i typ 10 år. Jag bara, varför har ingen gjort ett riktigt fett cleansing balm med syra och korn i? Mm. Alltså vad håller folk på med? Mm. Till this day har jag inte testat något cleansing balm som lämnar den så återfuktad. Vissa sådana cleansing balms tycker jag att man blir så här lite flottig på huden efteråt. Det blir man. Mm. Om man inte tar bort den med en blöt handduk. Det är det som är grejen. Om man tar en sån här. Mm. Då blir det, så får man också lite en mekanisk peeling. Ja, oh, det där är ju ljudet. Nej, men det blir liksom, åh gud. Nej, men alltså, känn här. Det men spelar gud, sluta. Vad fan är det för liten babbis?